Så där, då har jag fått ett exemplar av boken med alla mina texter som jag har skrivit från 1986 fram till ja, nu. Det är alla texter som har givits ut på skiva. Även texter jag skrivit för andra artister. Den är rätt fet innehåll, ska vi säga. Just det, den är upplagd i kronologisk ordning. Så att det är från när jag har skrivit dem, inte när de är utgivna, utan när jag skrev låtarna. Och så går det i bakom ordning. Här är ett förord. Fint skrivet här av Jocke Forsén. Jättefint. Och så börjar jag då med 2017. Du finns alltid kvar den senaste. Det finns... Ja, det är väldigt vackert. Hård. Jag trodde han skulle komma i någon spockelvariant, men det är hård. Hård valuta hela vägen. Fantastiskt tycker jag. Tjock och fet. Alla texter jag har gjort ligger i bakvänd kronologisk ordning från det de skrevs. Säg farväl skrevs 15 april 1989. En diskografi följer med och naturligtvis en innehållsförteckning som man hittar texterna. Fantastiskt fin bok tycker jag. Men nu går den att beställa på lindelofs.se eller som det blir på netlanguage. Lindelofs.se. Köp den nu!